Hej på er! Niklas Björnsson här. Idag ska vi prata om någonting som är så enkelt som sikte. Men det går att komplicera så in i bomben. Det vi behöver för att bli duktiga att sikta, det är ett par siktpinnar. Jätteviktigt, jättenyttigt, jättebra. Jag ser alldeles för många golfare som ställer sig och försöker att rikta in kroppen på det här sättet. Det här är inget bra. Jag tycker ni ska sluta upp med det helt i hållet. Där ni ska börja, det är naturligtvis med bladet på klubban. Lära oss att sätta upp bladet rakt. Därför lägger man en siktpinne i linje med bollinjen och en parallell med fötterna. Får man jättekoll. En kompis som står bakom, naturligtvis super super bra. Sen är det svårt, bladet är svårt. Har man aldrig sett det någon gång, så ska man försöka få tag på en sån här lajpekare, vilket man inte har hemma utan det finns på hos klubbens PGA Pro. När det är nästa lektion så ser ni till att få prova den, bara få se hur bladet ska se ut när ni sätter ner det. Det är superenkelt att sätta det jätteslutet den här vägen. Den här vägen också, det är svårt att se ovanifrån vad som är rakt, vad som är square. Så är det. Träna mycket sikte. Det är otroligt mycket viktigare än vad ni tror. Se till att ni vet vart ni är på väg. Återigen, det är bladet först, kroppen sen. Kör hårt nu.